Hej och välkommen tillbaka till Böcker och Bärs. Det har ju varit bokmässan, va? Så att jag tänkte att det var på tiden att göra min första bokhaul. Det vill säga berätta för er vilka böcker som jag köpte på bokmässan. Jämfört med andra så kanske det här inte är mycket, men för mig så är det en ganska gedigen hög som kändes i den berömda plånboken också. Men först, veckans öl. Ni vet ju att jag har en förkärlek för suröl, så här kommer en till. Det är en Berliner Weisse ifrån Stone Brewery som heter White Ghost. Stone Brewery startade ju i Kalifornien, men nu sedan ett år tillbaka tror jag ett bryggeri i Berlin. Så den här är bryggd i Berlin. Det är ju då en Berliner Weisse på 4,7%. Kostar 23 kronor på systemet. Det är rätt mycket skum alltså. Brukar det verkligen vara så på suröl? Det brukar lägga sig väldigt snabbt. Om jag inte är helt ute och cyklar. Ja, vi kan väl medans skummet gör sitt kolla lite på färgen. Men det är ju en ljus, liksom gulgrön färg. Som ser nästan lite ut som att man dricker liksom lite sämre, sötare chardonnayvin typ. Men i ölform så tycker jag att det ser gott ut. Det är ju en klassisk surölsdoft skulle jag vilja säga. Någon slags citruszest. Någon slags liten bäskhet som jag känner i doften. Så, nu har skummet lagt sig. Dags för smakning. Bra sur alltså. Liksom attackerar tungan direkt och bara kniper åt. Eller vad man ska säga. Det är väldigt framträdande tycker jag. Att det känns lite som att äta typ apelsinskal. Som när man liksom typ har skalat en apelsin och att det är lite liksom zest kvar typ. Jag tycker den är ganska god alltså. Fast det är inte fantastisk, men jag pendlar mellan 3 och 4. Nej, men det blir 3 av 5 hittills. Då har det blivit dags att gå igenom de böckerna som jag köpte på bokmässan. Och jag kunde ju inte motstå att köpa någonting till den lille i familjen. Så det blev en Pippi-bok där hon skramlar och låter. Så det är helt enkelt en sån här ljud. Bok. Här ser vi Herr Nilsson dricka mjölk med ett väldigt långt sugrör. Jag har börjat testa den hittills. Den var väldigt, väldigt populär. Vi har inte introducerat Pippi riktigt än. Så att jag tänkte att nu var det dags. Och det är ju Astrid Lindgrens texter i den. Och sen så har Ingrid Wang Nyman gjort nya illustrationer. Så den kommer ett utlåtande längre fram på kanalen. Sen så köpte jag också en bok till medlem nummer 2 i den här familjen. Och egentligen är väl den här boken också lite till mig själv. Kanske väldigt, väldigt mycket till mig själv också. Men det är Rum av Alex Schulman och Sigge Eklund. För 2 år sedan så släppte de ju Tid. Och då köpte min tjej den till mig. Så att nu tänkte jag att nu var det dags att return the favor. Jag tyckte ju att Tid var ganska bra. Och det är lite eftersom jag lyssnar på podden så jag är väldigt sugen på att liksom se allt de gör, att läsa böckerna, se deras föreställningar och lyssna på podden. Så även om jag inte var helt galen i Tid så vill jag ändå ge Rum en chans. Och för er som inte har sett den så är det ju, har de gjort en sån här underbar karta. De går ju helt enkelt igenom och pratar om deras inre rum och att man kan tänka på sina inre rum. Så här har de då gjort en världskarta över deras inre rum med Gråtens kust och Biobesökens ö. Ja, det ska bli spännande att se vad det betyder. Så den här är mycket peppad på. Jag hade lite devisen när jag var på bokmässan att jag passar på att köpa böcker om författarna är där också. Man kan få en liten signatur. Jag tycker att det är rätt härligt. Så jag lyssnade lite på Sally Rooney och blev väldigt förtjust i hennes person. Hon verkar vara en extremt intelligent författare som jag har skrivit den här Samtal med vänner. Och det handlar om 4 personer då i Dublin tror jag som träffas och de är liksom vänner och ex på lite olika sätt och sen så
utvecklas deras relationer. Så det är väl en relationsroman om folk i typ 30-årsåldern på Irland. Så jag blev tagen av hur hon pratade på i den intervjun jag såg. Och så har jag hört väldigt mycket gott om den här boken. Så mycket sugen. Tack för en liten slurk till, tycker jag. Men det här känns liksom, det här är definitionen av en suröl. Den är väldigt sur, men den sticker inte ut alls, utan den är bara så här, det är en bra suröl. Den är heller inte så dyr, så det skulle kunna bli liksom en så här, husets suröl här hemma i lägenheten. Och ibland så vill man ju bara ha en öl som är liksom god, och som man inte orkar, det ska inte vara massa experiment, utan det ska bara vara bra. Och jag tror att det här är en sån. Det är 3 av 5. Men vem vet. Den kanske hinner förändra sig på. För nu kan vara tills slutbetyget. 5 minuter kanske. Jag har ju en favoritmonter på bokmässan. Som jag alltid besöker. Och alltid köper lite för mycket. Den här gången så tänkte jag köpa 2 böcker. Jag hade liksom planerat det. Och sen så såg jag så här superrea. Man kunde köpa lite äldre böcker för 50 spänn. Så jag bara, tar en till. Kommer fram till kassan. Han bara, du vet att det är 4 för 3, va? Så tar du en till så får du den på köpet. Så det blev ju 4 då. Ifrån, har jag ens sagt vad det är för monter? Det är Galago-montern i alla fall. Så vi börjar med de 2 böckerna som jag hade planerat att jag skulle köpa. Och den första är Thomas Arnroths bok om livets ord. Mina 10 orimliga år som frälst. Och jag är väldigt liksom fascinerad av religiösa kulter och sekter. Och liksom, jag vet inte vad livets ord är definierat som riktigt. Det har väl varit definierat som en sekt, jag vet inte hur det är nu. Men jag tycker att det ska bli väldigt kul att höra någons erfarenheter av det som liksom har varit i det fast kommit ur det. Och också i liksom en serie romans format känns klockrent, tycker jag. Den andra boken är Nanna Johanssons nya bok Naturlig skönhet. Och som jag nämnde i ett tidigt klipp så är ju Nanna Johansson en av de författarna som jag liksom vill läsa allt av. Jag har så många böcker som jag ska läsa i oktober. Så jag kommer ju inte hinna läsa den här förmodligen. Men i november, då jäklar. Den tredje boken som jag köpte i Galago-montern var en av dem som var på sån där superduperduperea. Och det var den här. Ur djupen ropar jag till dig av Benjamin Stengård. Varken hört talas om författaren eller boken tidigare. Enligt baksidan så är det någon slags skräck. Som utspelar sig i Visby. Vet ju ingenting om den här. Men jag är lite sucker för skräck. Och för serieböcker. Så det här kändes som en perfect combination. Den fjärde boken som liksom bara hängde med. Var den här. Patience av Daniel Close. Det står att det är en kosmisk noir. Om mord, hämnd, tidsresor. Och den ändlösa kärleken. Varför inte? Tänkte jag. Om jag får den gratis. Så passar jag ju på. Sista boken som jag köpte med mig var också en bok som jag har längtat så efter. Och det är en kokbok som heter Killmaterskan av Linnea Wikblad. Som ju annars bland annat programleder PP3 i P3. Och den här boken är ju något så udda som en kokbok som jag skrattar rakt ut när jag läser. Alltså det är väldigt sällan när man läser ett recept och bara kommer på sig själv och skrattar högt. Men det här är en sån bok. Jag vill typ laga allt. Vilket är väldigt ovanligt i en kokbok. Så har ni inte köpt den, gör det. Det var alla böcker som jag köpte på bokmässan. Det blev ju 8 stycken totalt. Så att jag har hösten planerad, kan man säga. Vi får väl se om alla de här hinner med att läsas i höst. Det kommer väl dyka upp andra spännande böcker som jag vill läsa, såklart. Och den här bokmässan var ju väldigt, väldigt speciell. Med NMRs försök till demonstration utanför. Som ju var otroligt obehagligt. Och Nya Tiders monter som jag gick förbi ett par gånger. Och fick ont i magen av. Hoppas bara att vi slipper det nästa år.
att vi kan komma tillbaka till att bokmässan kan vara en safe place för oss boknördar och en plats där alla människor kan känna sig trygga och välkomna. Jag hörde förresten att nästa års tema skulle vara antirasism, och då känns det ju ganska fiffigt och radera de krafterna ur ekvationen bokmässan. Ett avslutande betyg på den här ölen då. Ska vi se om den här ölen kan jobba sig över 3 eller inte? Nej, det kan den faktiskt inte. Det är en bra suröl, men det blir 3 av 5 bärs till White Ghost av Stone Brewery. Nästa vecka så tänkte jag testa en stout. Och för er som har kollat på kanalen så kanske ni har fattat att stout är inte riktigt min hemmaarena. Så om någon av er som tittar är bättre på stout än vad jag är, så kan ni väl kommentera vad ni tycker att jag ska testa. De här goingarna blev det alltså. Om ni har läst någon av de här så får ni ju jättegärna kommentera om vad ni tyckte. Och om det är någon speciell som ni tycker så här, den här måste han börja med. Så ska jag se vad jag kan göra. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag blir så glad att ni börjar bli ett gött gäng nu som följer det här varje vecka. Jag är så glad. Om ni inte redan prenumererar så gör jättegärna det. Nästa vecka så är det äntligen dags för en wrap-up av vad jag har läst i september. Ha en bra vecka tills dess, så hoppas jag vi ses nästa vecka. Skål!